Vad får du lov att vara? Jag skulle vilja hitta på något riktigt konstnärligt. Träffa en riktig känslig konstnärssjäl. Ska se vad jag har inne. Grattis. Du får måna en tatuerare. Vad kul. Pyros är tatuerare. Han gillar gymnastikskor, politik och hiphop. Hemma har han en katt som heter Brorsan. Hej, hej. Hej. Hej, kom in, kom in. Tack. Hej, jag heter Frida och kommer från Folkoteket. Jag skulle få låna dig idag. Ja, ah, hej. Välkommen. Pyros heter jag. Mm. Du kan ta av dig jackan. Tack. Regnar det ute? Ja. Oj, oj, oj. Vi kan ju ta och kika runt lite grann. Mm. Så kan du få titta på lite hur jag jobbar och så. Här är lite skisser på olika tatueringar jag har gjort. Jag älskar att rita. Det är typ det roligaste jag vet. Och det har varit så sen ja, jag var liten. Många människor tycker att det är jättejobbigt att gå till jobbet när det är måndag. Mm. Men ja, det finns ingen måndag för mig. Jag älskar att göra det här. Det är det roligaste jag vet. Det här är den första tatueringen jag gjorde. Vem är han på bilden på din arm? Det är en kille som jag tycker stod för många bra grejer. Han heter Che Guevara. Jag gjorde hans bild här. Och sen så är det lite text. Vad står det? Det står, it's better to die on your feet than to live on your knees. Och det betyder ungefär att man ska kämpa på och man ska stå på sig. Och sen så gillar jag rosor. Fina. Men om du skulle tatuera dig, skaffa en tatuering alltså, vad skulle det vara på? En muffin. En muffin? Jag gillar muffin. Ja, det kan vi nog ordna. Kolla här. Det här är en dödskalle som en tjej kom in och hon sa att hon ville ha en dödskalle. Och sen så berättade hon att hon gillar muffins och blommor också. Och sen så ritade jag ihop allt det här. Du ser det muffins här. Kom får du se här. Här har vi nålarna. Mm. När man ska måla med vattenfärg så har man ju lite olika penslar. Precis så är det med också när man tatuerar. Finns det en bestämmelse över hur mycket färg, alltså, eller hur mycket man får tatuera sig? Nej då, du kan i princip tatuera hela din kropp och det är inte farligt. Men vilka färger kan man tatuera? Från början så fanns det inte så många färger. Mm. Jag tror att det var bara 6 stycken färger som de hade. Men idag finns de allra flesta färgerna. Men man ska vara försiktig med vilka färger man använder. För det finns färger som faktiskt inte är bra för kroppen och så. Och ja, det finns liksom regler på vad som färgerna ska innehålla. Mm. Här har vi rengöringsrummet. Den här roliga apparaten här. De använder sådana i sjukhus. Ja. När man opererar på folk. Och så lägger de in verktygen här inne. Och så händer det någonting så alla bakterier och sånt, allting försvinner. Och då är de sterila och rena. Och den här påsen, förpackningen, får man inte bryta upp förrän man ska tatuera. Men det här är jätteviktigt, för man kan få sjukdomar. Mm. För att liksom, det kan komma in smuts och verktygen som de använder kan vara smutsiga och så. Är någon här? Vad får du lov att vara? Jag skulle vilja göra en tatuering så jag sökte Pyros. Pyros! Ja, hallå. Hej. Hej. Hej, hej. Alexandra. Hej, Pyros. Jag skulle vilja göra en tatuering. Ja. På Marilyn Monroe. Okej. Okay. Ett porträtt då, eller? Ja. Okej. Okay. Jag hade tänkt mig här någonstans. Det ska nog gå och fixa. Jag tänkte fråga, vad heter det? Har du några tatueringar sen förut? Mm, 5 stycken. Okej, okay. Ja, då vet du hur det känns. Jag tänkte, du är väl över 18, va? Ja, det är. Mm. Ja, men strålande. Vet du vad? Det här kommer ta en halvtimme och så. Mm. Så kan jag ta fram några bilder till dig, lite alternativ. Och sen ska vi kolla liksom hur de skulle sitta på armen. Så kan du komma tillbaka om en halvtimme. Och sen kör vi. Jättebra. Ja, men då ses vi då. Gör vi. Tack. Ja. Hej då.
Hej. Hallå. Där är du, fröken. Yes. Så där, vi har suttit och ritat lite grann. Mm. Här har vi två bilder. Det här är ju den här klassiska som man brukar se överallt. Och sen så jag la till en liten ros. Det brukar liksom göra sig bra. Porträttros, det är klassiskt. Mm. Mm. Så det är egentligen vilken du tycker. Jag tycker ju om den klassiska bilden. Mm. Och sen var det fint med rosen. Ja, men strålande. Då kör vi på det. Ja. Vad gör du nu? Nu gör jag som en liten karta på det vi ska tatuera. Om du tittar på den här sidan av bilden så ser du så här. Men på baksidan ser det ut så här. Varför har du den där svarta handsken på dig? Du vet, det här som jag har här under, det är karbonpapper. Och om jag lägger handen på det här, då så blir hela den här sidan av min hand blott. Det här ska vi använda sen för att klistra på hennes arm. Och sen tatuerar man därefter. Så man vet ungefär vad man ska göra. Det kan komma lite grann blod. Då vill jag inte att blodet ska komma någon annanstans. Är du rädd nu? Man blir alltid lite nervös innan, såklart. Så där ja. Det finns två olika sorters maskiner. Det ena kallas för en liner. Och liner är den man gör linjer med. Och sen finns det en annan maskin som kallas för en shader. En shader är en maskin som man bara gör skuggor med. Mm. Det här är tre små nålar. Och de använder man för att göra väldigt, väldigt små tunna linjer med. Om du tänker dig hennes ögonfransar. Ja. Så där ja. Usch, nu tror jag flyttar bak lite. Men du, om du tittar här, om jag gör så här, kolla. Mm. Och hela det här ska inte ens in. Bra. Då skulle jag vara rädd. Och där, ser du hennes haka? Mm. Den där lilla cirkeln talar om för mig att där är det ljus. Precis som på bilden. Mm. Vad gör du nu? Jag ställer in strömmen till maskinen. Ju mera ström desto mera liksom, ja, hårdare slår maskinen. Den känns lite läskig. Ja, jag börjar så här nerifrån och så jobbar vi oss uppåt. Mm. Så den ordningen är det. Hur kändes det där? Gör ont? Ja, det känns lite här nere. Längst ner här. Tänk på något roligt. Kan du berätta något roligt då? Hur säger man nej till en iPhone? Ingen aning. App, app, app. Det här funkar faktiskt, men nu tänker jag inte på smärtan. Mamma, fin får man lilla fin. Är det där den du gör skugga med? Absolut, det är den. Och nu lägger jag in lite mörkt här. För att själva rosen ska ju vara lite ljusare. Mm. Jag tror det viktigaste av allting är att göra någonting som man verkligen gillar. Alltså om man tänker ett jobb. För gillar man sitt jobb, då blir det väldigt enkelt att gå till jobbet. Och man njuter av det man gör. Jag tar nästa kund. Hej, jag skulle tatuera dig. Okej. Vi ska ta det på fri hand, så först ritar jag med tusch och sen tatuerar jag. Okej. Vad vill du ha något då? Jag tänkte att jag skulle ha här på underarmen. Mm. Och så tänkte jag att vi kan göra ett hjärta och ett ankare. Mm. Mm. Har du tatuerat länge, eller? Ja. Sen i morse. Oj då. Vad då jag börjar. Men du känner dig säker på det här? Ja. Det blir snyggt. Det blir originellt. Och ganska stort. Ja. Piras, kom. Ja. Vad tycker du? Ankaret blir inte så nöjd med, det blir lite tjockt. Ja. Där. Ja, men det är fint.
Båten ser bra ut. Mm, men vågorna gjorde liksom... Ja. Så att man verkligen ser att den åker. Mm. Men det ser bra ut. Mm. Ja, men tack så mycket. Jag tror ändå att jag går hem och tänker över det här lite grann. Så kanske jag kommer tillbaka som jag verkligen blir sugen på att göra den. Mm. Tack för hjälpen. Mm. Tänk om jag var tatuerare. Jag skulle ge statsministern en tatuering i ansiktet. Så han såg lite tuffare ut när han gick på möte. Loreen kanske skulle gilla en tribal i svanken. Det skulle passa henne på något sätt. Erik Saade skulle kunna få lite gängtatueringar. För att bättra på sin stil som är lite barnslig. Själv skulle jag tatuera en tår på kinden som skulle påminna mig om min döda hamster. Jag skulle tatuera kors, drakar, demoner, rosor, liljor och dödskallar. Tänk om jag inte kunde sluta! Ja, så där ja. Nu ser det klart ut. Ja. Då är vi klara här. Gud, vad fint det blev. Jättevackert. Ja, tack. Jag är jättenöjd. Då måste jag gå. Tack för att jag fick låna dig idag. Tack själv. Hej då. Hej då. Ha det så bra. Ha-ha. Hej då. Hej då. Men tack för att jag fick låna Pyrus idag. Nu ska jag tatuera lillsyna innan morsan kommer. Hejdå!